Malmö. Skånefinal. Emergensa. Helt jävla otroligt. Familjer. Vänner. Alla. Ni är helt jävla underbara. En varm jävla applåd till man i publiken ikväll. Utan han hade jag aldrig lyssnat på den här jävla musiken. Min kära storebror Henrik Nilsson, ge henne en fet jävel. All right! Sista låten för ikväll. Nu jävla röjer vi! Shattered Dreams! Ni är bäst! Ni är Asylum! Fy fan alltså!